Hej och välkomna till pysselstugan. Men jag vet inte vad jag tycker om det här armbandet med de här. Jag har bara en sätt på mig att veta. Hon lägger inte in någon energi i vårt arbete. Är du för det? Signe, snälla, det är bra. Du kan få klippa tänder om du vill. Jag är så nyfiken på hur de andra kommer att... De kommer vara jätteseriösa. Ja, jag tror såhär, hopp, det är såhär... Jag tror på fred. Det kommer såhär FN outfit såhär, ja. Jag kommer att hopp, hopp. Men den satt ändå fint på dig tycker jag. Och du får en liten rosett på huvudet också. För att det är inte tejpat. Det här kanske är bättre än det. Det här är nog bättre. Ja, kan du inte göra den lite spetsigare? Spetsigare. Men du hörde det, ifall vi inte dök upp med någonting Signe, då hade vi varit hopplösa. Oj, är det så här? Det här kan vi göra en podcast av, tror jag. Den här videon. Ja, jättekul. Jättekul podd. Ja, jättekul. Bara ha ljudmaterial. En sån där allmänna liksom kontexten. Vi ska få luft. Eller vad heter det när det är... Kan inte köpa morötter? På matbutik i Göteborg. Ja, det gör vi. 100%. Och så ber vi om ersättning. Ja. Vi bara färdkost. Nej men snälla, det gör vi. Vi köpte morötter. Ja. Allt för oss, tror jag. Eller... Bra att vi inte hade morötter också. Alltså orka, tänk om någon folk hit. Alltså jag har väldigt svårt att förstå hur satsnivån är. Alltså, jag har ingen liksom... aning. Men det kan ju vara skönt för andra att vi sätter satsnivån på den här nivån. Hej, vad är status? Status är att vi mår skit. För att våran budget var på tok för låg för alla andras. Vad tycker du, Christian? Du tycker det ändå? Du? Jag uppskattar det. Har du? Jag är Mondo du plantar. Okej, det är... Inte sämst. Men ändå nästan. Tack för oss. Tack. Hej då från vår pysselstuga. Ska vara något såhär outro. Subscribe. Please subscribe. Please like and subscribe. Det är såhär intro låt. Ja, jag klipper där. Hej. Hej. Hej då. Va? Det är en video. Livet är ett äventyr. Vill du vara med? Det är härifrån är livet är ett äventyr. Jag vinkar. Alltså, det ser så fräsch ut. Det är ett häl. Alltså, det är bara så bra. Eller så får jag typ sitta vid. Okej, tack för den infon. Eller vad tack, då? Tack. Du ska strax åka. Mårten kommer missa sitt tåg. Var är Mårten? Jag vet inte. Mårten. Stackaren. Han kommer säkert springa så kommer säga dörrarna stängs och så åker tåget till hög. Alltså, det känns lite så. Ja. Yes. Nu rör på oss. Nu så. We're going on a trip in our favorite rocket ship. So we're through the sky. Ja, mår bäst på tåget. Mycket bättre än det förra skittåget. Jag gick precis med i en tävling. Jag ska vinna ett gaming kit från min matendubbflaska. Va? Ja. Gjorde du det? Ja, jag gick med i en tävling precis. Riktigt P2 alltså. Ja. Vad var det för tävling? Man kunde vinna SteelSeries Arctic 7 Black, Apex Pro TKL, Rival 3 Wireless och Cuke Prism XL. Cuke! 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 Helvete! Hej. Men alltså kommer det inte vara då, säger man. Rosa himmel.
Alltså, hur var du förberedd? Hej, jag heter Tora. Jag är jättetrött. Det var inte kul så länge. Nej, det var ganska tråkigt. Jag har en kompis. Shit, vilken fin stad, Töreboda. Så här ska man bo. Vet du vad det allting går upp på mig när solen går ner. Nu hoppas jag att alla är med. Vi kan tyvärr inte se det, men det ska vara en vinkel. Inte man är jättefint så här. Jo. Ja. Säg en vinkel då man inte är jättefint så där. Alltså förlåt. Är det en? Ja, exakt. Det är sockerskatten för fan, jag kan ta det. Nej, nej. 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 Alltså. När man ska gå en annan väg så behöver vi ha ett nytt tågnummer. Det är det vi väntar på att Trafikverket ska ge oss. Vänta på ett nummer. Så inte sissa mer de här nummer, utan det är då som Trafikverket som gör detta. 43 minuter efter våran ordinarie. 143! Arboga. Så jävla nöjd. Nästa uppehåll. Arboga. Ja, det är sista vloggen nu, vet du. Nu ska vi få skjuts hem och syns fars, ja. Det är fucking stängt här. Nej, är det? Ja. Är du säker? Ja. Vad fan, okej. Okay. Nej, det var stängt där. Hej då! Nej, men vad stelt. Vi alla måste ner i samma gång. Vi kan inte säga hej då än. Ni får... Ja, nu är det jätteskämmigt. Jättejobbigt läge. Oj. Va? Man går ner här alltså. Ja, det är enda. Alla andra var avstängda. Vi är i Sundbyberg, ack Sundbyberg, jag blev full. Jag gick runt med stilett för din skull. Sundbyberg, är du minns dig? Ack Sundbyberg. Ja, nu är vi uppe, nu säger vi hej då vloggen. Nu säger vi hej då vloggen då. Hej då vloggen. Hej då.